Då hälsar välkommen till presskonferensen efter matchen mellan Växjö Lakers och Linköping HC. Börja med bortalaget. Claes, vad säger du om kvällens match? Ja, jag sitter här lite fundersam, frustrerad och ja, jag tycker att vi är lite för bleka om nosen. Vi har ett special teams idag som håller oss i matchen, men 5-5 så är vi inte ens nära. Jag tycker att det är lite för många, eller alldeles för många som inte går för det, som spelar med lite handbromsen i och som mitt emellan alldeles för ofta. Jag begriper inte riktigt varför, och det är mitt jobb att se till så att det är på ett annat sätt. Jag tycker det är en kedja som spelar med axlarna nere och som gasar och kör, och det är den med Patrick, som Patrick Russell centrar för oss. Annars tycker jag att vi är alldeles för bleka, och det kommer inte duga om vi ska vinna tillräckligt med matcher här för att och slå oss in på den här topp 6-platsen. Så att vi måste ta oss i kragen utan tvekan. Tack så mycket. Niklas, vad säger du? Yes, jag tycker vi gjorde en bra match. Ja. Vi var mycket mer beslutsamma över hela 60 minuter än vad vi varit innan. De senaste matcherna. Vi hade mer noggrannhet, lite mer cyniska så som vi brukar vara när vi lägger ner puckar och när vi spelar förbi och när vi ska våga spela pucken. Det var ju bra idag. Bra försvarsspel. Vi special teams var så där. Vi hade rätt många chanser att göra mål idag. Jag tycker vi utför powerplay på ett bra sätt, men vi får inte dit pucken idag. Förrän på slutet då, när vi får den långa femman. Det blir ändå lite match, lite nerv. Det var skönt att få oss att hålla undan idag när vi Linköping reducerade till 2-3 där i tredje. Så lyckades vi ändå hålla undan och spela ganska stabilt efter det då. Jag tycker ändå att vi har haft en, vi har tappat ett par ledningar på slutet på mot Färjestad mot Modo. Så att det var väldigt skönt att hålla undan och få ett par befriande mål här på slutet då, med powerplay. Så att, ja, en bra, bättre, solid insats än de senaste tre. Så vi går härifrån nöjda idag. Tack så mycket. Några frågor? Ja, det vi har funderat på. Det finns väl olika sätt att göra det på. Men vi behöver nog hitta rätt anspänningsnivå och rätt mindset. Och där tycker jag när vi har varit bra, då har vi en attack i vårt spel som jag tycker vi saknar. Så att, men en fullsatt hemmaarena på lördag kanske kan hjälpa oss. Eller det vore fan om det inte hjälpt oss. Hur blev det över Brussels? Nej, jag såg att de stod och knuffade på varann. Och jag vågar inte ens gissa. Men hoppas att det stannar. Eller tycker jag känns för rimligt att det stannar vid en femma. Niklas, ganska hårda ord efter förra matchen från din kollega Jörgen. Ni frågasatte lite grann, antydde att lite hybris eller vad man ska säga. Gissat, eller han sa också att han hade adresserat det och ni har pratat om det. Hur tycker du att det var idag och vad har det snacket lett till? Ja, men som hela säsongen har varit, så fort vi har adresserat någonting högre tonläge eller vanligt tonläge, det har inte spelat så stor roll, utan då gruppen har svarat upp väldigt bra på det. Likadant idag. Och det kan vi stå och säga massa grejer som coacher och ledare och sådär, men det gäller gruppen sätter tryck på varandra och verkligen tar ansvar för det som vi ska göra där ute. Och där har vi en grym grupp på det sättet, så att all heder till dem och verkligen studsa tillbaka idag efter ett par matcher som har varit lite svajiga. Så de svarar på bra på lite, om man ska kalla det kritik eller vad det nu är. Så, hur högt tonläge behövde ni ta till? Inte speciellt högt tonläge, det är inte vår melodi riktigt. Utan vi behöver tala om mer tydligt vad vi ska göra och visa det på video och lite sådana grejer så att spelarna snappar upp vad vi menar. Tycker du att det är en bättre koll på försvaret idag? Ja, framförallt så blev det inte de här jättestora målchanserna. Sen är det ju, vi blir ju kvar länge. Växjö är duktiga på att hålla kvar pucken i anfallszon och spela med stort tålamod. Så att det blir mycket tid i egen zon och mycket volym. Men det var ju inte öppna spel på det sättet som det var senast. Några fler frågor? Då tackar vi så mycket. Vi avslutar presskonferensen där.